Om man nu tycker att livet är tråkigt så kan man alltid ringa bokförlag och agenter och be om intervjuer med de komiker man tycker är roligast. Så gjorde huvudpersonen i boken Happy Times, som också delvis är samma person som författaren till boken, journalisten Mina Dennert. Välkommen. Tack. Du, hur kom du på idén? Ja, jag måste bara säga att det här är verkligen ingen självbiografi, jag bara vill börja med det. Liksom. Men idén var ju från början att jag vill skriva en bok om någon, jag tror att det här med sociala medier och allt rätt, alla ska säga att man är så lycklig och man har det så bra och jag har 5000 kompisar och nu när jag gör det här roliga så pingar eller vad, ja, allt det här liksom hetsen. Så då vill jag skriva tvärtom, en bok om någon som var jätte ensam och jättetråkig istället. Så någon slags bara motreaktion kanske på. Och så ville jag också att det skulle sluta lyckligt, liksom att det skulle bli en, att hon skulle kunna lyckas vända det då. Mm. Så från början var det en idé om att hur, vad händer när en liksom en, någon som inte är så rolig och inte har sånt fantastiskt liv kanske får träffa dem som man kanske tror då. Mm. Har det väldigt mycket roligare än man själv. Mm. Och, ja. Sen var det ju, det är klart det inte var en självbiografi. Du har väl twistat till det lite grann i så fall. Med bitterhet och annat. Men du måste ju ändå ha träffat de här roliga människorna. Och vad jag förstår så är det väl verkliga beskrivningar av rätt mycket av mötena med dem. Ja, men precis. Alltså jag har ju träffat då de komiker och författare och tecknare som är med i boken. Och de, Filippa Park som vi såg där, Annika Lantz som vi ser där. Och de intervjuerna så där har ju hänt ungefär på det sättet som beskrivs i boken. Mm. Men allting i hela boken är ju utifrån den här personen då, Minas, hennes perspektiv. Så att det är ju hur hon beskriver allting. Det är ju egentligen aldrig någon. De andra är ganska passiva egentligen. Det är mest hennes liksom värld och hennes tankar om hur andra människor är. Liksom. Det är där det händer. Liksom. Jag var lite nyfiken på vad det skulle vara för något. Jag fick bara en snabb beskrivning av min redaktör. Och så fick jag den här i handen. Och redan på första sidan så skrattade jag till. Faktiskt. Kul. Ja, men det är väl. Har du sysslat med komik? Nej, men jag. Jag ska säga så här, jag är nog rätt rolig faktiskt. Ja, jag tror det, faktiskt. Och sen så har jag mina föräldrar är enormt roliga. Jag tror att, för det märkte jag också med de andra som är med i boken. Att de kom ofta från en familj där man har haft någon slags familjehumor. Mm. Eller att man har haft liksom någon slags sätt att man hade folk att öva sig på humor tillsammans med på något sätt. Och båda mina föräldrar är enormt roliga och jag tror att jag har uppfostrats lite grann att vara rolig. Att man liksom har blivit uppmuntrad att vara rolig. Ja. Så att, för jag har ju skrivit liksom tråkiga, eller måste säga allvarliga, seriösa grejer också. Och skickat in manus tidigare, men de har ju liksom inte varit något förlag så direkt som varit intresserade av. Så att, fick huvudpersonen i boken ett roligare liv av det här? Ja, för det hon gör då, om man kan säga då, snabbt, det, hon är extremt självupptagen. Hon har liksom inga relationer som fungerar och hon bara liksom, varför ändrar inte alla sig och varför får jag det inte bra och varför duger ingen annan? Och hon liksom bara kritiserar alla andra hela tiden och sen då så lyckas hon kanske på något sätt hitta någonting annat. Alltså att försöka se vad hon själv kan göra eller. Just det. Så hennes mål från start, det når hon aldrig, för hon upptäcker att det var inte så bra. Ja, men precis. Jag tror att det är. Ja, men precis. Eller hon får ju. Har du läst boken förresten? Ja. Tyckte du att hon fick det roligare? Eller? Bättre. Ja. Bättre. Ja, precis. Kan man väl säga. Hon börjar ju liksom upptäcka de människorna som hon faktiskt har omkring sig. För ofta är den här ensamheten, eller det utanförskapet, den är ju liksom i en själv. Alltså, de ensammaste människorna är ju antagligen de som är ensamma ihop med andra människor, tänker jag i alla fall. Att man hela tiden känner sig utanför, även om man har människor omkring sig. Mm. Så ja, det lyckas hon ju ta sig ur. Precis. Men du, vem av alla de här roliga människorna då som hon träffar, det är ju en massa kända komiker som vi har sett bilder på, tycker du själv verkar ha det roligaste livet?
Ja, det är så himla taskigt att välja någon. De ja. Verkar ha det faktiskt väldigt bra. Verkar de ha roliga det? Liv, ja, de här roliga människorna? De har tänkt jättemycket, de jag träffade liksom... De var ju så, de hade tänkt så mycket och de hade känt så mycket och de hade funderat och jobbat jättemycket med sig själva, tror jag. Och många sa ju också att det var så. Just det. Och, men jag tror att Anna Mannheimer och Peter Apelgren har det väldigt bra ihop. De verkar väldigt roliga båda ja. Två. Och verkar väldigt trevliga också. Ja, jätte, ja, jag skulle satsa pengar på någon så skulle jag satsa att det var de som hade det roligaste. Men de verkar nästan 40. Det måste vara något skumt där. Ja, precis. Eller det var det. Något fel. Hur känns det då när den är klar och ska ut? Ja, nej, men det är jättesvårt med humor. För att det jag tycker är roligt, det är ju inte alls säkert att någon annan tycker det är roligt. Men jag hoppas det, ja. Klart. Så jag har ju testat den på några som har tyckt att den var rolig. Så. Ja. Förhoppningsvis. Annars kanske man får ut någonting annat av att läsa den. Det blir säkert bra. Jag är avis på dig som har bokdebuterat. Ja. Det kommer du kanske också göra någon gång. Ja, man får se. Och tack för att du kom. Ja, tack så jättemycket.